Thank you.
Jag påminner lite grann om det. Om det var en grej helt rätt. Men hade inte han gapat så hade inte blivit det. Ska jag se om det är ja, du är på väg att gå. Jag hade bara tänkt fel. Ja, ja. Men nu har du ändå betalt. Thank you.
Utöka ledningen till 6-3. Vi har 7 och har en inkrist. 10 och